Hej allihopa och varmt välkomna till det här webbinariet som vi ska ha nu i 2 timmar som ska handla om bin. Det är jättekul att se så många här. Det var över 400 personer anmälda till det här webbinariet och det är jättekul att ni är här och delar det här med oss och tittar på oss. Jag kan se också av de anmälningar som har kommit in att det är en väldigt varierad publik, vilket vi tycker är väldigt kul. Med representanter både från forskarsamhället, ifrån det offentliga, ifrån myndigheter, men även skolvärlden och framförallt väldigt många intresserade privatpersoner. Så det är jätteroligt. Varmt välkomna allihopa. Jag heter Martin Bergman och jag är ordförande i Svenska nationalkommittén för biologi. Svenska nationalkommittén för biologi är en del av KVA, Kungliga Vetenskapsakademien. Och vi är 15-tal ledamöter som jobbar för att främja biologisk forskning och undervisning, men även att stärka biologins roll i samhället. Och ett sätt att göra det här på, det är ju såklart att arrangera den här typen av webbinarier. Det här webbinariet genomförs i samarbete med föreningen Vetenskap och allmänhet, där jag också jobbar som utredare. Och Vetenskap och allmänhet är en förening som arbetar för att främja öppenhet och dialog mellan forskning och samhälle, kan man säga. Och det är även i Vetenskap och allmänhets studio i centrala Stockholm som vi befinner oss idag. Och jag ser jättemycket fram emot den här stunden och jag kan redan nu tipsa om att vi har en Q&A-funktion i det här Zoom-webbinariet. Där ni gärna får ställa frågor till deltagarna och till våra panelister allt eftersom. Men det är ju inte jag som ska stå här och hålla låda och hålla i trådarna, utan det ska jag med varm hand lämna över till en av ledamöterna i Svenska nationalkommittén för biologi, nämligen Martin Emtenäs. Hej Martin, varmt välkommen. God dag, tack så jättemycket. Hej, hur är det med dig? Det är bara bra med mig. Känns fantastiskt att vara här. Känns kul att det är så många andra som är här och vill titta på det här. Och vi kör igång tror jag. Det gör vi absolut. Jag Jättebra. lämnar ord och bild till dig. Tack ska du ha. Tack Varsågod. Martin. Ja, det kommer alltså vara 5 olika föreläsare som ni kommer få lyssna på om en stund. Och sen efter det kommer följa en paneldiskussion. Och hela tiden så kan ni skicka in frågor i den här Q&A-funktionen som finns ifall ni har frågor. Jag heter alltså Martin Emtenäs och jag tänkte att jag skulle börja med att bara väldigt kort förklara vad ett bi är, så att vi liksom står på samma sida här allihop och vet själva grunderna tillsammans. Så vad är ett bi för något? Till att börja med ska man säga att ett bi är ju en insekt förstås och tillhör en ordning inom insekterna, en väldigt stor ordning som kallas för steklar. Här hittar vi till exempel myror, här hittar vi getingarna och sen så hittar vi bina och vi hittar väldigt många bin dessutom. Bin är en väldigt stor grupp. Det finns ungefär 300 bin i Sverige och runt om i världen så finns det bortåt 20 000 olika arter av bin. Så det är en väldigt, väldigt stor grupp. Man måste också veta också att i den här gruppen med bin så ingår humlorna. Som ni inte visste det innan så är det dagens första lite chockerande fakta tycker jag. Humlor är alltså bin. När de flesta tänker sig ett bi så tror jag vi har blivit matade med ungefär samma bild. Det är ju den här bikupan som hänger i träd, någon lite så här disneyfierad. Kanske Nalle Puh har ju en stor kärlek för de här honungsbina. Och honungsbina, en väldigt, väldigt liten grupp. Runt om i världen finns det ungefär mellan 7 och 12 arter bara som räknas som honungsbin av då de här 20 000. Och i Sverige har vi bara en enda art som pysslar med att göra mycket honung. Så det är liksom inte alla andra gör någonting annat. Men vi kan ändå börja med honungsbina, för det är den de flesta av oss tänker på. Som bor i sina kupor. Ibland kan det ju också vara de här kuporna som vi människor har gjort, som biodlare sysslar med. Att göra honung är inte särskilt enkelt. Det är väldigt kämpigt. Men att vara en social insekt som de här är, det vill säga att de bygger ett helt samhälle, det är en ganska bra funktion som funkar bra. Men det är få som gör det, för att göra honung är inte enkelt som sagt. Man måste besöka ungefär, om man ska göra 1 kilo honung så måste man besöka uppemot 8 miljoner blommor. Och dessutom så producerar de det här bivaxet som också är viktigt inne i kupan. Och då behöver man 8 kilo honung för att göra 1 kilo vax. Så det är ännu värre att försöka bygga det. Så det är inte så många som pysslar med det här egentligen. Och vad behöver de sin honung till? Jo, de här honungsbina, de har valt att när de ska övervintra så vill de göra det i hela samhället.
Här kan vi faktiskt ta och jämföra med getingen. Ni vet ju, på våren så kommer det fram getingar. Det här är honorna, drottningarna då, som kommer fram och ska starta en ny, ett helt nytt samhälle. Och det som händer då är att den ensamma drottningen ska då ha det gedigna uppdraget att bygga sig ett litet bo, lägga ägg och sen så kläcka fram en massa arbetare som under hela sommaren ska göra det här boet större och större och större och göra en stor koloni. Men sen sommaren börjar ta slut. Då gör den här drottningen nya drottningar och det är de som kommer övervintra. Allt annat kommer bara kollapsa. Alla de andra getingarna kommer dö ut. Och det är därför de där arbetarna på slutet, bortemot hösten, börjar åka omkring och ha en massa fritid och kan störa oss människor. Vi tycker det är jobbigt att de kommer att surra när vi sitter ute och käkar. Det är för att allting kollapsar för dem. Men bina, de vill istället, honungsbiet vill att det här hela samhället, det ska inte vara ett engångssamhälle, ett sånt här slit- och slängsamhälle, utan de vill övervintra tillsammans. Uppemot 10 000 arbetare ska kunna finnas inne i den här kupan. Och drottningen vill ha det varmt och skönt. De flesta andra insekter, de liksom sänker sin egen temperatur, stänger ner kroppen helt och går i någon slags dvala. De hibernerar, säger man. Men det vill inte bina hålla på med. De vill ha det varmt och skönt, rumstemperatur. Men då måste arbetarna hålla på och röra sig hela tiden för att skapa lite värme. Och då behövs det honung som mat. Ni förstår ju, det här är ju jättemycket jobb och slit, så de flesta bin struntar i det här och lever istället som solitära bin. Man kan också säga att de är vildbin, brukar vi kalla dem. De har mycket enklare jobb. De hittar någon hålighet, lägger ett ägg där, lägger in lite pollen så att den här ungen har någonting att äta när den ska växa upp. Och så täpper de för, och så gör de det på några ställen och sen tack och godnatt så de klarar. En del tycker även att det här är för jobbigt och parasiterar istället på andra insekter. Man lägger sitt ägg i någon annans bo och sen är man helt och hållet klar. Och det är den vanligaste strategin egentligen, att inte göra honung och hålla på sådär. Men alla de här olika typerna av bin, de är väldigt viktiga som pollinerare. De är viktiga för att blommor ska liksom klara av sina liv. Och blommorna i sin tur är väldigt viktiga för att bina ska ha det bra. Men här i Sverige så har några av de här största, viktigaste biotoperna för bin försvunnit från landet. Det vill säga blommande ängsmarker. Förr i tiden behövde man mycket ängsmarker för att en åker skulle kunna vara produktiv. Sen upptäckte man det här moderna jordbruket som gör att vi kan faktiskt ha konstgödsel och så vidare. Så vi behöver inte så mycket ängsmarker. Men då försvann det väldigt mycket blommor för våra bin. Och sen så har vi också hittat på det här med att vissa insekter som vi kallar för skadeinsekter som ger sig på våra grödor, de vill vi bekämpa med gifter. Och det kan vara lite svårt, för skadeinsekter är liksom inte en egen biologisk grupp, utan det är ju lite av varje där. Det är de som ger sig på våra grödor bara. Så därför slår de här gifterna ibland lite för brett och så ryker pollinerarna med. Pollinerarna som är viktiga för att vi överhuvudtaget ska kunna få någon mat. Och får vi ingen mat, då blir det lite tråkigt också för oss människor. Så bina är extremt viktiga och därför lyfter vi upp bina nu och vill ta dem på allvar så att vi kan lösa det här problemet med att det går dåligt för våra bin. Det är därför som vi är här just idag. Bra, då har vi liksom någon slags plattform att stå på när jag vill släppa fram dagens första föreläsare som heter Maj Rundlöv. Jag kör helt analogt, det tycker jag man kan kosta på sig emellanåt. Maj, är du med oss? Jag är här. Ena Maj, du ska prata, du är forskare i zoekologi vid Lunds universitet och ska prata om det moderna jordbruket och pollinerande insekter. Vilken roll spelar bina? Är du redo? Det stämmer bra och jag är absolut redo att göra det. Jättebra. Speciellt efter din fina inledning som ju blir en perfekt plattform för mig att ta avstamp i. Varsågod Maj. Tack så mycket. Går det bra, tycker du? Så, ser ni alla en fin humla som flyger runt i ett rapsfält? Ja. Tack så mycket. Ja, precis som Martin sa så ska jag prata om det moderna jordbruket och pollinerade insekter och speciellt då om bin, för bin är ju inte de enda insekterna som pollinerar. Och jag är forskare vid Lunds universitet tillsammans med mina kollegor, så undersöker jag dels vad som påverkar bin ute i jordbrukslandskapet
och dels vad vi människor kan göra för att gynna bin och deras pollineringstjänster. Det är det jag ska prata lite om nu. Och allra först så tänkte jag säga att det finns ju, precis som Martin sa, en mångfald av bin. Och några av de bina har vi valt att odla. Och i Sverige så är det ett honungsbi och en jordhumla. Men de allra, allra flesta bina är ju vilda. Så jag kommer att prata om både vilda och odlade bin idag och vad de olika grupperna har för betydelse för jordbruket. Och Martin har redan sagt också att i Sverige så finns det ju ungefär 300 vildbin. Och sen så finns det en art av honungsbi som faktiskt hör hemma hos oss. Så den har också en plats bland alla andra bin. Och när det gäller jordbruksperspektivet så är det så att honungsbin och vilda bin när de pollinerar grödor, de snarare kompletterar än ersätter varandra. Så vi behöver båda grupperna och vi behöver en mångfald av bin för att få tillräckligt med pollinering i alla våra olika grödor. När det gäller pollinering av grödor i jordbrukslandskapet så har det skett en ökad odling över de senaste 50 åren. Så vi odlar mycket mer pollineringsberoende grödor nu än vi gjorde på 60-talet som var utgångspunkten för den här studien. Det betyder ju att vi ökar behovet av pollinerande insekter också. Om man tittar från ett svenskt perspektiv så de största värdena när det gäller pollinering i grödor så kommer de från odling av äpple, raps, jordgubbar, åkerböna, hallon och klöverfrö. Och i trädgårdar så kan man ju också se att då är det många av de frukter och bär som vi odlar i våra trädgårdar är också sådana där bin spelar en roll. Men det är ju inte bara så att bina är viktiga för blommande växter och grödor, utan grödorna och blommorna i sig är ju en resurs för bina. Och det har vi sett att här är ett exempel på en blommande gröda, en rödklöverfröodling som är otroligt attraktiv för humlor som flyger runt i landskapet. De samlar gärna föda i form av pollen och nektar från till exempel rödklöver eller raps eller någon av de andra blommande grödorna. Och det kan till och med vara så att vissa vanliga arter, deras populationer kan gynnas av att vi odlar blommande grödor och då kanske speciellt i landskap där de flesta andra blomresurserna har försvunnit. Till exempel har vi sett att jordhumlesamhällen som bor i landskap med rödklöverfröodling, de ökar sin reproduktion i form av nya drottningar med 75%. Och precis som Martin nämnde så är det ju honungsbin, de har ju fleråriga samhällen, men humlor de har bara ettåriga samhällen och det är bara de nya drottningarna som övervintrar och startar nya samhällen den följande våren. Så de är lite som ett mellanting mellan solitära bin och väldigt sociala honungsbin. Men det är ju så att det finns ofta skadegörare i våra monokulturer som är det sättet som vi oftast odlar grödor. Och det är ju inte så att det är lätt att bekämpa en insektsgrupp medan man istället skyddar en annan. Och här är ett exempel på när det kan gå lite galet. Och det är behandling med klotianidin i vårraps där man sådde betat utsäde. Och det ledde till att det fanns 50% färre vilda bin som besökte vårrapsfälten. Och när det gäller jordhumlesamhällen som bodde in till fälten, de producerar 80% färre nya drottningar. Och rödmurarbin, som är ett solitärbi, de bosatte sig inte alls vid de behandlade fälten. Men i 6 av 8 vid de obehandlade fälten. Och det är ju inte så att en lantbrukare vill bekämpa insekter utan det ses som en nödvändighet i den typ av jordbruk som vi bedriver idag. Och klotianidin det ska skydda de små grodplantorna av vårrapsen från jordloppor som i vissa delar av Sverige
och Europa kan äta upp alla de små plantorna, så det blir ingen gröda överhuvudtaget. Men det är också så att om man skulle förbjuda ett växtskyddsmedel, som faktiskt är fallet med clothianidin sedan 2013, så får man inte använda det växtskyddsmedlet i blommande grödor. Och 2018 så blev det ett totalt förbud för alla utomhusodlade grödor när det gäller användning av clothianidin. Och då kan man också se att vårrapsodlingen, den minskade dramatiskt i samband med att clothianidin förbjöds. Och då kan man fundera, vad har det för konsekvens egentligen för bina som faktiskt kan gynnas och dra nytta av de blomresurser som finns i blommande grödor? Och det är en del som man definitivt inte tar hänsyn till när man gör riskbedömningar av växtskyddsmedel. För växtskyddsmedel är faktiskt en av de kemikaliegrupper som är mest reglerade överhuvudtaget. Och man gör ganska omfattande och mer omfattande riskbedömningar. Men man bedömer ett ämne i taget, så det är svårt att veta hur relativt farliga olika växtskyddsmedel är. Och eftersom de används på olika sätt, och dessutom exponeras bin inte för växtskyddsmedel en i taget, utan det är oftast en härlig cocktail av olika växtskyddsmedel. Ett sätt för lantbrukaren att hantera den här dilemmat av att kontrollera en grupp av insekter och gynna en annan grupp är att använda integrerat växtskydd, som faktiskt är någonting som alla lantbrukare inom EU måste använda, men samtidigt ta hänsyn till pollinatörshälsa och pollinatörsbehov. Och det kan man göra genom att arbeta proaktivt med att skapa jordbrukslandskap eller växtföljder där man dels gynnar pollinerande insekter och dels missgynnar skadegörare och gynnar skadegörares naturliga fiender. Det bygger också på att man övervakar hur mycket skadegörare man har, hur mycket nyttodjur man har. Och ser man att det finns ett behov, så kan man sätta in mer reaktiva åtgärder, och det är till exempel att använda växtskyddsmedel eller att hyra in odlade bin som pollinatörer. Och jag har nu pratat om två drivkrafter som man tänker sig ligger bakom minskningen av bin, och det är användning av växtskyddsmedel och brist på föda, så brist på blommor. Men det är ju inte bara de här som spelar roll. Och en annan kommer Eva prata om alldeles strax, och det är patogener. Sen finns det också förändring av livsmiljön och förlust av habitat, invasiva arter och klimatförändring. Så bin står inför många hot, och det är så vi kan hjälpa bin, genom att antingen ta bort de här hotfaktorerna eller minska hotfaktorerna. Eller att bidra med resurser som begränsar binas populationer. Många av de här olika faktorerna, de är drivna av en landskapsförändring. Så man tänker sig ett mer varierat jordbrukslandskap där det finns lite åkrar och lite skog och lite vattenmiljöer, lite betesmarker, ängar, brynmiljöer. Det är ett sådant landskap som det finns en mångfald av bin i. Men i flera delar av Sverige så sker en nedläggning av jordbrukande. Så man planterar skog och det växer igen. Det blir granplanteringar istället. Det är definitivt inte en lämplig livsmiljö för de allra flesta bina. Så jordbrukande är inte bara något negativt, utan det är också något positivt som skapar en mångfald i landskapet. I andra delar av Sverige så har det istället skett en intensifiering av jordbruket, och då kan man prata om en strukturell förändring där odlingshinder som kantzoner och åkerholmar har försvunnit och tagits bort för att skapa mer odlingsyta. Och i sådana här landskap där det finns väldigt få permanenta miljöer som ängar och betesmarker och brynmiljöer, där blir det ännu viktigare vad man gör på åkrarna och hur man brukar dem.
Och tillsammans med den strukturella intensifiering så har det också skett en intensifierad användning av insatsmedel som växtskyddsmedel och konstgödsel. De har också negativ påverkan på framförallt floran som gör att det finns färre blommande växter för bina att samla mat från. Och vi har sett att över de senaste 70 åren så har den här landskapsförändringen lett till att det finns betydligt färre eller mindre jämnt fördelade individer av humlor i humlesamhället. För det brukar man prata om med en grupps organismer, det är ett organismsamhälle. Om man då specifikt tittar på humlesamhället så kan man se att på 40-talet så var det en ganska jämnt fördelat mellan olika arter av humlor. Men förflyttar man sig till idag så kan man se att de allra flesta individer som man ser, i det här fallet i rödklöverförodlingar, är jordhumlor eller stenhumlor. Så landskapsförändringen har betytt att antingen att de har gynnats eller att andra arter har missgynnats. Och de här förlorarna, de är de som inte kan klara de förändringar som har skett. Och det är till exempel klöverhumla som numera inte alls finns i Skåne men lite längre upp i Sverige. Åkerhumla och trädgårdshumla som förekommer relativt allmänt fortfarande. Men i det stora hela så är de färre relativt jordhumlor och stenhumlor. Det finns ingen systematisk övervakning av bin, varken i Sverige eller inom EU, eller för en delen någonstans i världen, förutom mer lokala ansatser eller väldigt nya ansatser. Så därför är det svårt att tala om hur förändringen har sett ut över tid för hela gruppen bin. Men den rödlistning som görs där man bedömer hot, där kan man se att ungefär en fjärdedel av de biarter som finns i Sverige, de är med på den här rödlistan och är därmed hotade i mer eller mindre grad. Så för att motverka och vända de här negativa trenderna så kan man försöka återskapa varierande landskap, och det innebär ofta att återföra mer permanenta miljöer, för då får man fler arter av humlor och andra bin om man jämför med mer intensifierade slättbygder eller igenväxta skogsbygder. Man kan också minska användningen av växtskyddsmedel, och då är det kanske framförallt de indirekta effekterna som är viktiga. När man använder speciellt ogräsbekämpningsmedel så minskar man blomförekomsten i både åkrarna och i intilliggande miljöer. Och där är det speciellt i slättbygden där det finns väldigt få såna här mer permanenta livsmiljöer som brukandet av åkrarna blir än viktigare, och minskningen av växtskyddsmedel. Och slutligen så skulle jag vilja säga att man kan ju göra många saker, och då genom att minska hoten och tillföra begränsande resurser så kan man också gynna bin, och i det här fallet så kan man odla blommor. Man kan sköta miljöer så att de blir blomrika. Man kan skapa artificiella boplatser för både rörlevande och marklevande bin. Och det kommer Johan och Jenny och Marie pratar mer om alldeles strax. Och innan jag lämnar över så vill jag nämna att just nu så är humledrottningarna ute och flyger. Och ser ni en sån så får ni jättegärna rapportera in det till min kollega Anna Persson som också jobbar på Lunds universitet och har just en sån övervakning av första humlorna. Och med det så vill jag tacka för att ni lyssnade och välkomna frågor. Bra. Tusen tack, Maj. Vi har fått in ett gäng frågor faktiskt. Vi kan börja ta dem i turordning här. Stefan L. Andersson undrar, hur klarar vi att odlingar med kort blomning kan försörja bin så att de överlever efter grödans blomning? Det får man ju tänka på blomkontinuitet. Grödor har ju de nackdelen att de blommar ju sällan speciellt länge, kanske 2-4 veckor.
Så grödor är ju inte det som kan underhålla alla bin och alltid. Och det är därför de här permanenta miljöerna är så viktiga. För de ger ofta färre blommor, men under mycket längre tid. Just det. Vi har fått en fråga från Susanne Swanston Kutschon, tror jag man ska säga. Är betesmark bra för bin? Jag har betande kor där jag bor och här är biodlare. Betesmarker och andra mer sådana permanenta miljöer som kantzoner och ängar. Allt där det blommar och inte brukas så hårt är jättebra. Dessutom kan det vara så att även om det inte finns så mycket blommor så kan bina bo i betesmarkerna och så flyger de ut i landskapet och födosöker från en vägkant kanske. Eller din trädgård om du lyckas odla blommor. Så ja, betesmarkerna är viktiga, väldigt viktiga. Både skötseln och att de finns kvar. Jättebra. Sen har vi två stycken likadana frågor i stort sett. Från Frida Samuelsson och Jessica Karlsson som undrar på vilket sätt som invasiva arter hotar bina och vilka invasiva arter handlar det här om? Man kan ju prata om att invasiva arter kan tränga ut inhemska arter. Och det gör ju att det finns en annan flora. Och om det är så att de tränger ut arter som är viktiga för bin så blir det en negativ effekt. Sen finns det ju invasiva arter som skulle kunna blomma och utgöra en viktig blomresurs också. Men ofta så är de ju inte samevolverade. De har inte utvecklats tillsammans med de bina som bor här. Så därför så är det ofta mycket bättre att man väljer att odla blommor som tillhör vår flora. Och bekämpar invasiva arter som kan bli väldigt dominerande. Tänk på vägkanter som domineras av lupiner. Då finns det bara lupiner nästan. Det finns ingenting annat. Inget för den. Ofta behöver vi en mångfald av blommor för att få en mångfald av bin. Just det. Miranda Rundlöv frågar, hur ska vi få fler ängar med blommor? Vad kan kommunen göra? Man kan tänka på att när man anlägger rabatter och blomodlingar så kan man ju tänka på att välja blommor som tillför pollen och nektar. Eller odla träd. När man väljer träd kan man välja träd som faktiskt blommar. Och dessutom så det har varit en väldigt stark trend att inte klippa gräsmattor eller lämna delar av parker som är lite mer oskötta. Så inte vara så nitiska och städa och inte vara så nitiska och klippa gräsmattor. Det tänker jag att kommunen har så mycket mark som skulle kunna användas för roligare biologisk mångfaldsändamål. Det brukar jag alltid säga till mina grannar när jag låter bli att klippa min gräsmatta. Det är väldigt precis, skönt att ha någonting att skylla på er. Drick kaffe istället för att klippa gräsmattan, brukar vi säga. Det är helt okej att låta gräsmattan vara. Det tycker jag är väldigt skönt nu när sommaren närmar sig. Eller löven eller någonting annat. Städa mindre. Superbra tips, generellt. Tusen tack, Maj. Tack själv. Ja. Det kommer in fler frågor att se. Vi kommer också flytta över. Några av de här frågorna kommer vi hinna med i slutet i själva paneldiskussionen. Jag flyttar några av frågorna dit. Nu skulle jag vilja hälsa nästa talare välkommen. Det är Johan Rydlöv som är miljöspecialist på Trafikverket Investering. Är du med oss, Johan? Jajamän, och ni har mig. Du ska prata om pollinatörer och infrastruktur. Var finns hävd i vårt framtida landskap? Det ska bli väldigt spännande att höra. Varsågod, Johan. Får ni säga till när ni ser min skärm. Ser ni min skärm? Ja. Det är helt aktigt ut. Jättebra. Ja, vad bra. Precis, vad finns hävd i vårt framtida landskap? Det är fler och fler som börjar närma sig infrastruktur, vägkanter framförallt när de tittar på de här frågorna. Man ser en potential. Vi kan väl säga så att i generellt utvecklingen i landskapet går emot att hävdade miljöer minskar. Men det jag vill visa idag och lyfta är att, och det är som många andra också ser,
är ju att vägkanter och möjligen banvallar har ju en potential här i landskapet. Vi kan säga att idag redan, så om vi tittar i landskapet i stort och på utbredning av betesmarker, så har vägkanter en lika stor yta som en tredjedel av Sveriges betesmarker. Så det finns ju en potential här. Och vägkanter ökar ju snarare nästan utbredning, kanske inte i så snabb takt, medan olika hävdade miljöer faktiskt minskar i landskapet kontinuerligt. Och det har ju bland annat att göra med att man lägger ner gårdar så att betesmarker försvinner, och så de andra effekterna då som Maj tog upp här tidigare. Och man kan ju då också argumentera för att samhällsekonomiskt så är vägkanter en outnyttjad resurs om samhället tycker att det är viktigt med pollinatörer. Men det är inte så enkelt att man bara kan peka på de här vägkantsmiljöerna och säga att här har vi lösningen. Det här är framtiden för att vi ska rädda pollinatörer. Det är klart att det krävs många svar, det tror jag alla förstår. Men det är mycket vi inte vet idag. Man kan fundera på hur insekter påverkas när de exponeras mot trafik. Det pratas då och då om något som kallas för en ekologisk fälla. Och det handlar ju då om att man kanske lockar in pollinatörer eller andra insekter till en farlig miljö genom att ha blommor där. Och det vi kan säga är att det finns ju väldigt många faktorer som påverkar detta. Det kan handla om vilken skötsel man har i en vägkant. Slår man den sent? Slår man den flera gånger per säsong? Ja, det finns olika typer av skötsel helt enkelt. Men också utformningen. Är den brant slänt? Är den solvänd sluttning? Det gillar ju många insekter. De vill ju gärna ha värme eftersom de inte är självreglerande i sin temperatur. Men det handlar såklart om motilitet också. Men vad vet vi då? Jo, vi vet att det finns studier som visar att vägkanter i väldigt homogena landskap, jordbrukslandskap, så kan de visa sig vara den viktigaste miljön för solitära bin. Det har studier visat. Så en vägkant som ungefär på den här bilden kan bidra med väldigt mycket. Det finns också studier som tittar på här. Kollar man på fjärilar i den här studien, där har man sett att det här med skyddade områden är väldigt viktigt, för det bidrar till en högre artmångfald. Det finns alltså fler fjärilar. Det här är studien gjord i Tyskland. Det finns fler fjärilar i skyddade Natura 2000-områden än vad det gör i oskyddade områden. Och man kan också se en gradient att ju längre och längre bort man kommer från de skyddade områden, desto mindre arter har vi. Men om man tittar i de skyddade områdena så ser man samma procentuella minskning av artmångfald på fjärilar, såväl i skyddade områden som i övriga landskapet. Så skyddade områden kan inte vara det isolerade svaret hur vi ska klara detta, utan vi måste jobba mycket bredare än så. Och om man då går tillbaka lite mer specifikt till infrastrukturen, så kan vi kolla, här är vi längs en fyrfilig motorväg i Stockholm. Och då är det helt klart att en viktig faktor kan faktiskt vara barriäreffekten för små solitära bin som man tittade på här. Det var samma typ av flora och ängsmark kan man säga som fanns i de här kommunala områdena på båda sidor av motorvägen. Så det var liknande blommor helt enkelt, inga större skillnader. Men när man tittade på populationerna av solitära bin så skilde de sig helt åt på de olika sidorna av motorvägen. Det är liksom mycket tala för att för de här små solitära bilen kan motorvägen vara en fullständig barriär. De kommer inte förbi helt enkelt. Vi har mortalitet. Det finns studier som visar att om vi har fina vägkanter så är det fler insekter, eller i det här fallet bin då, som dör i vägkanter, dör i det här området. Liksom. Och det här är en studie som visar på något som de kallar en äng. Det är inte det vi i Sverige riktigt kallar en äng. Och det som annars är mer välskött och något som är mer busklikt. Då. Det är tre olika typer av habitat eller miljöer. Och en annan viktig faktor det är ju att en vägkant kan vara ett linjärt habitat i landskapet. Det kan binda ihop olika områden. Och vi ser då att det är en högre
förekomst av bin om vi har en vägkant som är byggd eller skapad och påtänkt att ha mycket blommor i. Om man då tänker på vad vi kan ha för mortalitet eller störningar kring infrastrukturen, så blir det väldigt, det första man tänker på nästan är ju påkörningar. Och då kommer det troligtvis handla ganska mycket om vilken hastighet man kör med, hur påverkar det olika fordon och olika hastigheter. Det vet vi ganska lite om idag. Årsdygnstrafik, alltså hur mycket trafik som går på den här vägen, hur påverkar det? Det vet vi inte. Det finns också indikationer på att buller och vibrationer faktiskt stör insekter. Det finns någon artikel på Nyckelpigor till exempel som visar att de får rätt så förändrade beteenden när de ska vistas i den här typen av bullriga miljöer. Man kan anta att det är vibrationerna mest som stör kanske. Det finns också trafikrelaterade ämnen. Och här finns det också studier som visar att att honungsbin påverkas av avgaser. Linjära habitat. Här är en väldigt bra bild. Ni pratar om lite grann en kontinuerlig blomrikedom i landskapet. Här tycker man visar att en vägkant faktiskt kan vara en liten blomrefug. Även i betesmarker där det kanske betas och inte är en jätterik blomning, så kan en vägkant faktiskt bli en väldigt blomrik miljö om den sköts och skapas på rätt sätt, så att säga. Och här kan man då prata om placeringen i landskapet. Kan vara helt avgörande, men också vilken lutning du har i vägkanten. Hur bred är vägkanten? Man kan diskutera, är avståndet till trafiken från blommorna relevant? Men naturligtvis också jordmån. Är det sandigt så är det ofta mycket artrikare i en vägkant. Där man kollar både till flora och till vilka insekter och vilka bin som finns där. En annan grej som ganska ofta glöms bort är landskapets historik. Och här finns alldeles säkert en koppling. Man kan ju till och med se att längs gamla kulturhistoriska vägar så där har det körts hästvagnar och frön har tappats. Och helt enkelt det omkringliggande landskapets flora sitter kvar i vägrenarna under väldigt lång tid. Man kan prata om ett biologiskt kulturarv. Och det påverkar säkert också i sin tur mängden blommor och hur viktig vägkanten kan vara för bin då. Och det kan definitivt vara en kvalitet som är viktig om vi har ett väldigt homogent landskap runt omkring. På Trafikverket så pratar vi ofta om artrika infrastrukturmiljöer. Och viktigast här i det här sammanhanget är det vi har pekat ut som artrika vägkanter. Vi övervakar dem, försöker se så att de mår bra och att de utvecklas på rätt sätt. Det är inte alltid så. Och vi har också en anpassad skötsel där vi slottrar dem senare än övriga vägkanter för att gynna att det bibehålls en blomning under en lång period och gynna de arter som finns i de här miljöerna. Men man kan också diskutera det här med slåtter, för det är klart att många insekter missgynnas av en slåtter. Det kan finnas larver och annat i miljön och det blir en minskad blomning direkt efter slåttern. Men man kan ju också säga att om vi inte hävdar och inte sköter den här miljön så försvinner den ju helt från landskapet. Så här kan det se ut. Det här är utpekade artrika vägkanter i södra Sverige idag. Så det finns ganska många och de bidrar till landskapet på ett eller annat sätt. Men man ska också komma ihåg att en vägkant är en väldigt komplex miljö. Det är en konstruktion som ska omfatta väldigt många olika ämnesområden och funktioner. Vi vill ha en pålitlig anläggning där man kan transportera sig. Vi vill inte ha några vägbulor. Vi vill veta att vi kommer fram när vi rör oss längs en väg. Och då är det oaktat så att vi måste ha en teknisk hållbar anläggning också. Och en geoteknik som gör att vatten kommer undan. Och att det inte blir några liksom, massor som flyttar sig eller sättningar och sådär. Men det är ju också så att vi har viktiga funktioner som där vi kan till exempel prata om pollinatörer eller kulturmiljö eller annat där vägkanten påverkar. Och här är väl två exempel på
hur det, de stora skillnader och hur det skulle kunna se ut. Den vi har ena är en ganska blomrik slänt då. Båda de här bilderna är från Jämtland faktiskt. Och det andra, den nedre bilden här är då en vägslänt där man har haft problem just med att jorderosion med mycket rörligt vatten och sådär som gjort att man har behövt åtgärda anläggningen liksom. Och det här har man kanske lite grann missat hela bilden. Man hade ganska enkelt kunnat lägga på kanske en decimeter, två decimeters djup med sand eller någonting ovanpå korset och kunnat få en helt annan miljö. Så det handlar om att se helheten och förstå att alla olika intressen behöver komma fram i en sån här anläggning. Man ska inte glömma bort järnvägsmiljöerna. Om vi pratar om solitära bin så är de väldigt viktiga. Många solitära bin är beroende av störningar, blottad sand och exponering. Och sådär. Och då är järnvägsmiljöer ofta väldigt lika den naturliga miljön. Så här har vi mycket värden. Ja, vad gör vi då? Just idag så har vi faktiskt pågående forskning. Vi har två doktorander som jobbar med de här frågorna. Och vi vill då ta reda på de här olika faktorerna och hur det omgivande landskapet faktiskt påverkar när vägkanter kan vara viktiga och bra för insekter. Och allra bäst hade varit om vi kunde ta reda på att det är vid vissa hastigheter eller vid vissa trafiktryck eller vid vissa utformningar så där, som det går någon sorts kritisk gräns. Här ska vi kanske inte jobba med att förstärka för insekter och pollinatörer. Men det är svåra frågor att besvara och vi måste nog ha lite tålamod innan vi närmar oss det. Ett annat utvecklingsprojekt vi har idag är något som heter artrik energiutvinning. Här klipper vi en vägkant och samlar in det vi klipper. Och det är en ny maskin som vi har utvecklat tillsammans genom att titta på tyska prototyper. Som suger upp det den klipper. Och tanken är då att det som klipps ska bli till biogas. Ja, där var jag. Färdig. Nu hör jag inte dig, Martin. Nu. Hör du mig nu då? Jajamän. Jajamän, jag blev alldeles chockad när du klarade. Det var liksom 2 minuter till övers. Jag blev helt överrumplad. Och det är jättebra. Lite frågor hör du har kommit in. Jag skulle själv vilja börja med en egen fråga här bara. Jag blir nyfiken när du pratar om hastigheter. Så påminns jag om i min ungdom när man fick låna pappas bil. Så sa han alltid när det var mycket insekter. Syntes att det var mycket insekter på den. Så var det för man har kört i över 130 km i timmen. Och då inte borde ha fått låna bilen. Finns det någon vetenskap bakom det här? Det finns lite sticker traps från Kanada tror jag det är som har tittat lite på det. Men inte tillräckligt bra för att man ska kunna dra några bra slutsatser så som jag har läst mig till än så länge. Nej, så. Men en annan generell grej som man brukar säga att hur mycket insekter som hamnade på bilar förr jämfört med idag. Att man kan se att det är liksom, en bråkdel av hur det såg ut när man har varit ute och kört bil för bara en 20 år sedan och sånt där. Är det någonting, en trend som det ligger någonting bakom? Att det pågår någon form av minskning, det tror jag många är överens om. Men det är väldigt svårt att veta hur stor den är. För det finns ju inga studier. Det finns ingen som har tagit liksom, någon sorts metod för att kolla på 30-talet, 50-talet, 70-talet hur det ser ut på bilarna. Någon som med samma metod har kört en bil i hög hastighet runt våra exakt. Vägar i 100 års tid. Nej, jag kan förstå att det är svår forskning. Frågor som har kommit in här. Vi har en från Carl Olof Bergman från Linköpings universitet som undrar att man ofta ser att näringsrik jord läggs på vid vägarbeten som ger en fattig flora. Mm. Finns det någon policy att använda näringsfattig jord och hjälpa floran på det viset från Trafikverket? Nej, inte idag. Det finns däremot att ibland jobbar man på specifika platser för att få en artrik flora kanske. Men man ska komma ihåg att det är väldigt dyrt att hantera massor när man bygger infrastruktur. Så det är ingen billig åtgärd och alltså det är redan nästan den mest kostnadsdrivande aspekten när du ska bygga ny infrastruktur. Och den kommer inte bli billigare om vi ska begränsa den på andra sätt. Så det är en viktig diskussion och det är en svår diskussion. Mm, just det. En annan fråga handlar om att föroreningar som kommer från bilarna, kan det påverka själva bina?
Ja, det finns ju en studie som till exempel har visat det för honungsbin. Men det är fortfarande ganska oklart hur mycket och på vilket sätt. Så ja, det utesluter inte. Just det. Det är en fråga från Jessica Karlsson. Stefan L. Andersson undrar om den där sugmaskinen som du visar upp här, om den använder en avskiljning av frön till nästa säsongs blommor. Om ni tar tillvara på dem, antar jag. Ja, det gör vi inte, utan det görs ju biogas av det då. Det är ett sätt att försöka få samhällsekonomi i att klippa verkanter på det viset. Jag tror att den största effekten som vi tittar på här, det är ju om man, vi pratar redan om att man ska ha näringsfattiga miljöer för att du ska få en artrik blomning i vägkanterna. Den enskilt största näringstillförseln i vägkanter är ju det klippet som ligger kvar. Så det är bara där hade vi fått en väldigt stor effekt. Det finns till exempel nu från England har man visat att om man klipper en vägkant 3 gånger och samlar upp det som finns där så minskar de konkurrensstarka gräsen sin utbredning med 70% på en säsong. Det är rätt så häpnadsväckande. Ja, verkligen. Den största utmaningen, vad skulle du säga att det är? Den största utmaningen här är att det rör sig om man ska bygga infrastruktur så är det en komplex produkt. Många samhällsintressen och många olika funktioner som ska rymmas inom samma tak. Om man tänker på det som vi pratade om för en liten stund sen, så hade vi invasiva arter uppe som en fråga. Och det känns ju som att det hör ju väldigt mycket ihop också då med just vägkanterna där. Och hur stort är det problemet? Du nämnde lupiner till exempel. Hur stort är det här problemet? Enormt. Vi kämpar verkligen idag med att hantera det problemet. Och det är där, här kan man väl säga också att vi känner att samhället inte riktigt är på tårna än så länge i frågan. Hur jobbar kommuner? Hur jobbar länsstyrelser? Hur ska vi hitta samhället gemensamt hitta en lösning på det problemet? För det kan ju vara så att man tycker att lupin inte är ett jättestort problem. Men om man tittar på artrik infrastruktur så är lupin ett jätteproblem. Framförallt i magra län som Dalarna, Värmland, Smålands inland och så vidare. Mm. Vi ser att de minskar artrika miljöer har minskat med upp till 60-70% i vissa län tack vare lupiner. Om det får fortsätta i den utveckling som det är just nu. Just det, och du säger att samhället inte är riktigt på tå i det här. Vad krävs för att vi ska vara på tå? Ja, vi måste hitta en gemensam bekämpning av de här arterna som är effektiv och vi måste veta hur vi ska prioritera våra resurser. Idag vet vi inte ens vilka bekämpningsmetoder som är framgångsrika eller inte. Och vi vet inte heller, det kommer ju en svensk lista snart på invasiva arter. Vi vet till exempel inte hur lupin kommer hanteras i det skedet så att säga. Just det. En sista fråga lite kort här. Du som biolog, om man tänker sig, hur känns det med den här tanken och hur du tänker på att i det här landskapet som har förändrats så mycket i Sverige så har det förändrats så mycket så att just vägkanter kan bli en så viktig biotop som det är idag. Hade det sett ut i Sverige som det gjorde för 100 år sedan så hade kanske vägkanter inte varit fullt så viktigt. Nej, det hade den inte. Ja, det är så det ser ut. Det är en hävdad miljö. Det är ingen ängsmiljö. Det är en hävdad miljö. Kanske en helt egen biotop. Och jag tror att svaret är att den behövs kanske. Men jag gillar ju betesmarker minst lika mycket. Tusen tack, Johan. Tack väl. Vi ska gå vidare. Nästa talare ut är Jenny Ekman från Naturskyddsföreningen. Hon kommer att prata om ha fokus på själva kampanjen som heter Operation Rädda Bina. Hur det projektet ser ut och tips till privatpersoner om vad man kan göra i sin trädgård. Är du med oss, Jenny? Hon är alltså projektledare på Operation Rädda Bina från Naturskyddsföreningen. Där, nu ser jag dig. Jag är med. Är också. Nu har jag fått på ljudet också. Hur är läget? Det är bra. Du har ju hört 2 föreläsningar hittills, eller har du lyckats höra dem också? Ja, då, det har jag gjort. Jag lyssnar med intresse. Ja, men jättebra. Och vi ser fram emot att få höra dig prata också nu. Varsågod. Ja, då ska jag dela min skärm här. Jag heter alltså Jenny Ekman, jobbar på Naturskyddsföreningen med jordbruksfrågor och som projektledare inom det vi kallar Operation Rädda Bina. Och vi har hört bakgrunden med
hot mot bina med ett förändrat landskap som vi har idag och vad det är som brister. Och till följd av det, eller med den bakgrunden, så skapade vi på Naturskyddsföreningen ett projekt med finansiering av Postkodlotteriet, ett 4-årigt projekt. Och parallellt har vi då också utvecklat en kampanj med namnet Operation Rädda Bina. Kampanjen går nu för 3:e året i rad. Syftet med det här är att väcka en ökad medvetenhet och kunskap och engagemang kring bin och pollinatörer i synnerhet och kring deras situation. Men också att använda bina som en slags ambassadör för biologisk mångfald. Både för när det gäller hotet för biologisk mångfald, hur vi kan gynna det. Och också hur beroende vi människor är av en fungerande biologisk mångfald med ekosystemtjänster som pollinering. Vi vill ju också lyfta det man som privatperson kan göra för att rent praktiskt hjälpa bina. Att göra egna åtgärder. Och där ser vi trädgårdarna som en stor resurs. Enligt fritidsodlarna så har vi 320 000 hektar trädgårdsmark i Sverige. Som skulle kunna göra en stor skillnad för pollinatörer. I det här projektet ingår också medborgarforskning där vi samlar in data som vi samarbetar med forskare för analysen. Och vi har också ett avsnitt vad gäller bivänliga kommuner där vi också har tagit fram 3 olika rapporter kring hur kommuner kan arbeta för att gynna pollinatörer mer i sin grönyteskötsel och liknande. Men det jag ska prata om idag, det är framförallt vad man kan göra som privatperson. I sin trädgård eller för den delen balkong. Vi har tagit fram 3 olika räddningsinsatser vad det gäller praktiska åtgärder hemma. Den första är att bygga ett vildbihotell. Och det ska jag säga också att det är framförallt de vilda bina vi fokuserar på här. Det klassiska bihotellet, det består av borrade hål i trä, alternativt bamburör. Och det är ju till för att gynna de solitärbin som bor eller boar i död och döende ved normalt sett. De här ska sitta i soligt söderläge, gärna regnskyddat. Lövträ är att föredra. Och ja, minst 6-7 cm djupa hål, men helst upp mot 10 cm. Och vi ser här på bilden till höger så ser man ett tvärsnitt av hur det fungerar. Bihonan lägger ett ägg och en liten pollenmasäck till larven och murar sen igen mellan de här cellerna i röret. Honor läggs längst in, hanar längst ytterst och när de är färdiga så murar de igen hålet som vi ser på den vänstra bilden. Så på så sätt kan man se att sitt bihotell är bebott med den här lilla pluggen. Här i lera, olika arter kan använda sig av lite olika material. Ett rödmurabi här på bilden. Och man ska låta det här bihotellet sitta uppe hela året. Inte ta in det på vintern eller sådär, utan det ska sitta kvar. Bina övervintrar i hotellen, kommer ut som fullvuxna. Och då sköter de själva att de gräver ur, så man behöver inte öppna upp pluggarna heller. Och ett tips är också att sätta ett nät framför så att undvika att mata fåglarna istället med bina. Ett annat sätt att skapa boplatser är att anlägga en sandbädd. 70% ungefär av arterna är sandlevande, eller boar i sand. Antingen så har sandig jord att använda den hemma. Alternativt så är sandlådesand bra. Har en bra struktur. Det gäller att den är tillräckligt finkornig men tillräckligt varierande för att kunna få en struktur i. Och den ska också vara soligt söderläge. I övrigt behöver man inte sköta den mycket. Bara hålla undan så att den inte växer igen. Utan det är splottad sand man vill åt. Nästa räddningsinsats är att göra om gräsmattan till äng. Det här går att göra med lite olika tekniker. De 2 populäraste. Mycket av det här beror på vad man har för förutsättningar lokalt sett. Det populäraste är antingen att bara sluta klippa. Låta det som finns växa upp. Och det lämpar sig kanske bäst om man har redan en ganska artrik
gräsmatta med inslag av mycket blommor eller ogräs, beroende på vad man vill kalla det, och som är ganska mager och näringsfattig. Då kan man bara sluta klippa vare sig det är hela gräsmattan, en bit av den, alternativt kanter eller öar beroende på vad man trivs med. Har man en mer näringsrik, välgödslad gräsmatta som mest består av gräs, då kan det här se tråkigt ut första åren innan man har magrat ur den ordentligt. Då kan ett annat alternativ vara att luckra upp eller gräva bort översta lagret, gräshålen. Gärna blanda upp jorden med sand och så in en ängsfröblandning och helst då svenska fröer så lokala som möjligt om man får tag på det. Den här ängen ska sedan bara slås en gång i slutet av sommaren när det har blommat över. Slås eller klippas, men på ett sätt så att man får bort det här. Man plockar bort skörden som Johan också var inne på, så att det inte ligger kvar och gödslar. Man kan låta det ligga ett par dagar för fröspridning, men inte längre än så. Vi har också följt upp vår kampanj med Novusundersökningar efter varje år på ett urval som ska representera Sverige. Och där ser vi en stor skillnad i norm kring gräsmattor. Det har gått från 8-18% som anger att de har gjort om hela eller en bit av gräsmattan till äng. Så det känns jätteroligt. Och den sista åtgärden jag ska prata om idag, det är en bivänlig plantering. Alltså i kruka eller rabatt plantera bivänliga blommor, och det går ju även att göra på balkongen. Viktigt att tänka på är att man använder sig av växter som gynnar bin. Ofta ursprungliga vildformer av arter istället för de här riktigt förädlade varianterna som är dubbla fyllda blommor som inte alltid har kvar sin nektar. Man ska också sträva efter så lång blomningssäsong det bara går. Så här års tidigt på våren så är olika sorters vårlökar, krokus, skilla jätteviktigt. Säljen är också väldigt viktig även om det är mer ett träd. Det finns i krukvariant också att titta. Hemma i min trädgård är nu både vintergröna och svalört väldigt populärt. På hösten så är istället kärleksurt och olika sorters vädd tips på arter som blommar länge. Och såklart ska det blomma även på sommaren. Kryddväxter brukar vara ett klassiskt tips, som lavendel och timjan vara väldigt populärt. Och att undvika invasiva arter. Maj var inne på det också. Men alltså arter som inte hör hemma i Sverige men riskerar att sprida sig mycket i naturen och tränga undan inhemska arter och vara ett hot mot den biologiska mångfalden. Sådana ska man undvika så mycket det bara går. Några fler tips som vi inte har specifika räddningsinsatser till. Det är att plantera buskar och träd, och då alltså blommande buskar och träd i sin trädgård. Det ger väldigt många, mycket blommor på en relativt liten areal. Att köpa mer ekologisk mat är också en räddningsinsats vi har. Går att göra för alla oavsett hur man bor. Och då blir vi av med de här kemiska bekämpningsmedlen och även med konstgödslet. Och får mer betesmark som betas också. Att undvika bekämpningsmedel i sin egen trädgård är också en sån sak. Så verkligen gynnar bina. Och nu kom det besked om senast häromdagen att det kommer ett nytt förbud till hösten med många bekämpningsmedel som då inte är tillåtna att använda i trädgård eller i parkskötsel. På vår hemsida har vi också faktablad kring de här insatserna och en del andra tips och rapporter som ni gärna får spana in. Och slutligen så vill jag uppmana er att registrera räddningsinsatserna ni gör. De här tre och ihop med den fjärde, att köpa mer ekologiskt, så har vi fått in totalt 22 000 räddningsinsatser ungefär idag. De bidrar till medborgarforskning, både utifrån att vi får in data kring var de är placerade och vad som görs, men de följs också upp i slutet av varje säsong med enkäter som vi delar med oss av datan till forskning. Hittills har det här resulterat i 3 examensarbeten, och vi håller nu på med en djupare analys kring både binas ekologi men också kring framgångsfaktorer, normförändringar och attityder kring det här. Och arbetet framåt så har kampanjen precis kört igång för 3:e året nu. Samma räddningsinsatser men även lite ökat fokus på bekämpningsmedel.
Projektet fortsätter i nuvarande form året ut och från och med nästa år så har vi fått beviljade medel till ett nytt projekt där vi ska fokusera just på vägkanter, men kring de lite mindre vägarna än vad Johan jobbar med, i ett projekt som vi kallar för Världens längsta blomstring. Och med det så tackar jag för mig och tar gärna en titt in på vår hemsida redabina.nu. Jättebra. Tusen tack Jenny. Några frågor som vi har fått in här. Väldigt specifika. Den ena är någon slags liten felsökning, vad man nu kan göra för felsökning. Carina Ahlstedt undrar, vad är fel när inget av våra hembyggda hotell blir utnyttjade? Svårt att veta exakt förstås, men kan man göra en generell felsökning? Det vi vet gynnar, det är att ha mycket blommor runt omkring bihotellet och också att de blir mer populära med åldern. Det är gammal död ved de här arterna vill åt i grunden. Så ju längre tid, ju fler arter sitter uppe, desto mer bebott blir det ofta. Men annars så är det även det jag var inne på, att soliga lägen, regnskyddat, tillräckligt djupt och så lite flisor i borrhålen som möjligt om det är ett borrat bihotell. Just det. Och en fråga till hinner vi med. Det är från Niklas Nyström som undrar om när kryper murarbina ut på våren och när läggs de här nya äggen? Specifikt för varje art vet jag tyvärr inte i huvudet. De övervintrar i bihotellen, men de murarbina flyger tidigt, men det är beroende på art. Precis när under säsongen de har sin flygtid och därmed när de kommer ut. Mm, just det. Superbra. Tusen tack Jenny Ekman. Tack. Och vi har en liten fin fråga som knyter an här. Det är någon anonym som skriver, Naturskyddsföreningen, når ni ut till skolorna med denna information? Jättebra fråga eftersom det är det ska handla om nu. Nästa talare är nämligen Marie Hannerstig. Varmt välkommen hit. Tack. Du är från Naturskyddsföreningens skolavdelning, så det hade ju inte kunnat varit snyggare med den frågan just nu faktiskt. Och du ska prata om att använda bin som en engagerande ingång i skolans undervisning. Exakt. Jag kan ju börja med att svara på den att vi når ut till väldigt, väldigt många. Det gör vi. Men kanske ännu fler nu efter jag har pratat här. Ja, varsågod. Tack. Ska vi se. Bara skärm bara. För det är ju så att bin engagerar. Att använda bin som budbärare, som en ingång till undervisningen, det är ett alldeles utmärkt sätt att skapa intresse och nyfikenhet till naturen och miljöfrågor i stort. Jag har använt bin väldigt, väldigt mycket när jag själv har undervisat. Jag jobbar nu på skolenheten med att ta fram skolmaterial, men har själv 15 års erfarenhet som klasslärare. Och det här går ju att koppla till väldigt många olika skolämnen, inte bara biologi. Jag kan bara kort nämna att jag kommer inte fördjupa mig i läroplanen, utan det finns jättemycket tydliga kopplingar till grundskolan och gymnasieskolans styrdokument, så att det är liksom inga bekymmer. Och bara en fråga som, vem är vem av de här? Och vad vet ni redan om dessa? Redan där kommer surret i klassrummet vara igång. Alla kan ju, ja, i alla fall än så länge, relatera till bin, humlor och getingar. Så det är en väldigt, väldigt engagerande ingång att börja där. Och då går man ju automatiskt vidare till att, ja, vilka har ni sett? Var har ni sett dem? Vad äter de egentligen? Vart sover de? Men hur övervintrar de? Och så vidare. Till även hoten mot dem. Och förstås då vad man kan göra. För att ju mer de lär sig, ju mer kommer ju eleverna också vilja hjälpa och engagera sig för de här. Och det är ju precis det vi vill i undervisningen. Vi vill skapa engagemang, vi vill skapa intresse och väcka nyfikenhet. Och då är ju bin som budmärkare en alldeles lysande väg in i detta. Ni ska få några exempel här. Vi har ju tagit fram en hel del skolmaterial redan, så man behöver ju inte uppfinna hjulet för alla åldrar. Det finns ju för lågstadiet, så har vi små faktatexter och de kan skapa egna böcker där det finns mallar och ritblad. Det finns faktablad, som Martin var inne på i början, så har vi fakta om solitärbin och sociala bin med frågor till. Vi har quiz och Kahoot och lite olika saker och filmer från Tina Marie Kviberg bland annat, som har tagit fram en nu om matjordar och pollinatörer alldeles ny, ett litet universum och även en jättefin liten film om bin.
Det finns lite allt möjligt som ni kan botanisera in. Allt är gratis, så vi vill ju bara få folk att använda det. Vi har också samlat de här räddningsinsatserna som Jenny var inne på här, med instruktioner så klasser kan jobba med dem. Vill vi hotell, blommor, sandbädding, även klasser kan själva tillsammans rapportera in insatserna. Och även en väldigt rolig uppgift där man går ut och inventerar miljön runt omkring där man bor och ser hur bina har det. Och att göra sådana här aktiviteter som är viktigt på riktigt, som faktiskt spelar roll och som eleven upplever hjälper någon, det är ju både sjukt roligt och intressant, och det blir massa kunskap och frågor som hela tiden liksom sker under tiden. Men det är också viktigt av en annan aspekt, och det är att många elever idag, ju mer man lär sig, och framförallt om de här områdena, så kopplas det ju på de här, hur det ser ut idag och hoten. Och det är väldigt tunga frågor för många. Kan vara väldigt laddat med mycket oro inför framtiden och världen. Och att just göra saker då som faktiskt hjälper naturen, en insats, någonting som är viktigt, blir ett väldigt viktigt verktyg att hantera elevers klimatoro. Man använder, kan man säga, hopp som verb, där man genom aktiviteter får vara en del av lösningen. Vi kan inte överlåta liksom bara massa information på eleverna. Det kan de ju gå hem och sen och veta, vad ska de göra med den informationen? Utan om man med den, så gör man också lösningar. Och då är det ju väldigt, väldigt bra att göra typ sådana aktiviteter. Vi har även en katalog där vi har samlat 30 olika tips som man kan jobba med, naturvänliga aktiviteter tillsammans med elever och roliga handledningar, hur man kan redovisa och sånt där. Och det är som sagt ett väldigt bra verktyg att hantera klimatoro. Sen får det ju också ofta väldigt mycket ringa på vattnet. När man jobbar med elever här, så är det ju, de går ju hem och berättar, och sen så får de sina föräldrar eller grannar eller farmor och farfar väldigt ofta. Nej farmor, du behöver plantera de här växterna, det har jag lärt mig. Och det måste blomma från februari till oktober. Och det hör vi ju tillbaka när man träffar föräldrar och säger, ja, nu har vi fått tänkt om här och nu ska vi släppa upp gräsmattan en bit. Och stoltheten också då, när eleverna genom de här aktiviteterna också blir en del av samhället. De är faktiskt med och påverkar på riktigt. Vi hade några tjejer som var hemma, de tog kontakt med sin fastighetsskötare till exempel. Och fick förändrad innergården helt enkelt för att bli mer pollinerarvänlig. Så det finns ju en enorm kraft där, och många vill ju säga ja när det är barn också som kommer. Så det är en väldigt bra ingång, och du får ringa på vattnet. Och just det att hitta olika mottagare. Det är ju naturen som sådan är en jättebra mottagare att jobba mot. Men det är klart att det finns ju fler, så att man kan få undervisningen att flyga ännu högre. Kommunen till exempel i Karlskrona, där kom parkförvaltningen ut i skolan och beställde bihotell och fågelholkar, specialbyggda av elever. Och sen fick eleverna vara med när de monterades upp. Det var ju en jättestolthet i det. I Lund, där fick vi fröer som blev över när de skulle plantera, så de kunde få sätta på skolgården. Bara växter till exempel. Så att bara man vågar fråga lite som lärare och skola också, så finns det ganska mycket resurser och många som är villiga att hjälpa till. Man får vara liksom lite, hugga tag i lite folk. Och idag med digitalt så är det ju väldigt enkelt att bjuda in folk. Att, kan inte du ta en halvtimme och koppla upp det med min klass och prata? Studiebesök med en hel klass, det var lite svårare, men det är en fördel nu. Många säger ja då. Och sen att man faktiskt nyttjar skolgården och närnaturen. Att man gör det liksom till en daglig grej och går ut. Det räcker inte med att vi åker på studiebesök en gång per år liksom till skogen. Utan att man faktiskt istället då ser till att använda skolgården och närnaturen och titta på allting som finns där. Här har vi ett exempel, en tjej här som är ute och studerar hur bivänlig deras skolgård är. Med ett litet formulär. Och på en av frågorna så var hennes svar så här. Hon skulle låtsas att hon var stadsplanerare nu, och så skulle hon titta lite här. Hur bra är våran skolgård? Och så fick hon fundera här vad man skulle kunna göra. Mer blommor som blommat tidigare och senare. Många insektshotell. Bort med mer asfalt och sätta dit mer blommor och växter som växer hela året. Och en visanlåda som bara bin får vara i och bygga bo. Och det här var efter en lektion i klassrummet. Så att kunskap, alltså det går ganska fort här att få dem att sätta på sig de här glasögonen och ha med sig dem sen i livet när man tittar. Det engagerar ju jättemycket. Och som sagt, ta hjälp av alla externa aktörer ni har så att det blir roligt också. Många, till exempel arbetsplatser där föräldrar jobbar, kan man ju göra. Och så kan man få biotell eller liksom anlägga ängar eller koppla till andra platser ute och integrera i samhället och hjälpa till. Det är ju väldigt, väldigt roligt. Eller undersöka som sagt din egna skolan. Vi jobbar ju mycket med att
hitta roliga övningar med kunskap, men som kan få på de här glasögonen så man kan börja se naturen som finns där och att man är en del av den och upptäcka den med olika färdiga material. Här har vi till exempel ett material om artkunskap. Mitt namn låter ledsamt, det Dracula sveper om sig. Här är också en pollinatör förstås. Och det vet ni ju alla här väl att det är en sorgmantel. Men det här, eller den, Bombus på latin och pollinerar i stort sett varenda blomma. Vilken är det? Ja, där har vi humlan. Det här var två små smakprov i några bildspel som vi har utifrån både Naturfalken som är ett artkunskapsmaterial men också från Skolträdgården. Jag ska visa den senare. Eller den här, mat engagerar ju. Herregud, tacos. Det är liksom, då är man ju hemma, bara man nämner hur många gillar tacos i skolan. Och den här bilden är från ett skolmaterial som vi har från 4-9 som heter Tacofredag utan bin. Här får eleverna börja då diskutera två och två sådär. Vad på bordet är beroende av pollinatörer. Sen pratar man ju pollinering och ekosystemtjänster och alla de där grejerna vävs ju automatiskt in. Sen är det ju kul för att det blir ju alltid att någon, vad är det i den där? Är det gräddfil eller salt? Eller är det nötfärs eller sojafärs? Och vad äter kossan som har blivit för köttet om det är det? Och så det kommer liksom duken, vad är den gjort av? Det blir ju alltid så här jätteengagemang kring vad som är vad att diskutera. Och då är man ju hemma, då är vi ju där, då har vi nyfikenheten och intresset. Sen har vi tagit fram en liten film där de här sakerna plockas bort. Jag visar inte den nu, men kvar blir ju den här bilden. Och så diskuterar man den. Och den är ju inte så där jättepeppande, så vi vill ju inte eleverna ha det förstås. Ja, en annan uppgift vi har gjort med högstadieelever, de fick, vi närmar oss ju val relativt snart, och här fick de skapa ett parti, och det var en fråga de hade, och det var rädda den biologiska mångfalden. Många valde ju då bin som budbärare, och här fick de skapa en slogan och sen ett partiprogram, och då fick de ju verkligen läsa på fakta, varför det här partiet liksom behövs och vad man kan göra åt det och vad de vill göra om de skulle vinna. Så blev det såna här spännande som framtidsflygarna, rädda bin, i världen fin. Det finns väldigt mycket roligt twist på bin, både på engelska och svenska också, att leka med. Men det var också otroligt intressant att se den här febrila aktiviteten när man jobbar med de här partiprogrammen. Och hur mycket kunskap. Och det här spiller ju över sen på bin är ju bara en faktor som sen glider över till alla de andra bitarna av ekosystemet. Jobba mycket med frågor, väcka nyfikenhet, bilder och få elever att väcka, att börja se på till exempel den här bilden. Vad ser du? Var är vi? Och hur trivs pollinatörer här? Och diskutera det liksom, att det inte bara är vackert rapsfält som jag tyckte när jag flyttade till Skåne först. Nu ser jag ju lite annorlunda på den här och alla de dimensionerna in där. Jag nämnde kort Skolträdgården, det är en ny sida vi har som handlar om odling och biologisk mångfald. Och här finns ett axplock av massa material som kopplar till det här. Bland annat ja, färdiga ritblad, det finns färdiga näringskedjor, sagor, filmer och så vidare. Och vi kan inte ta naturen för given idag. När vi jobbade med en skolträdgård som jag var med och startade ett år så fick jag, och det var årskurs 4 elever, en som sa: man ska äta det där, det har ju varit jorden. Så att vi förstår att det här är någonting vi måste jobba med. Det är liksom ingenting som finns där längre. Många är uppvuxna i stan och deras föräldrar liksom, få kan ju skilja en presskrage från en baldersbrå idag. Så att det här, och det tacksamma i skolan är att det är så sjukt kul att jobba med. Och eleverna tycker att det är sjukt kul att jobba med. Så att det är ju också en pedagogiskt väldigt bra ingång, samtidigt som en väldigt, väldigt viktig ingång. Här har vi lite fina bilder och sluta med det. Och jag tänkte bara skicka med det som avslutning här innan jag tackar för mig. Att kunskap förändrar ju. Och bin som budbärare, det kan ju verkligen få undervisningen att betyda någonting. Och hur otroligt viktigt det är. Höll jag tiden? Jag skulle titta på min mobil, men det glömde jag bort. Du drog över med 10 sekunder och det kan jag säga är godkänt. Ja, men tack. Helt okej. Okay. Tack så jättemycket, Marie. Jag funderar på det här. När vi pratade innan så berättade du att det funkar så otroligt bra som pedagogiskt material ute i skolorna. Och att du hade elever som satt som ljus i 70 minuter, vilket ja, är helt oerhört. Vad är det som gör att det här funkar? Och vad är det med oss människor
som gör att vi verkar ju gilla bin väldigt mycket. Varför då? Ja, varför exakt, det vet jag inte. Men det var väldigt roligt. Jag var ute i två klasser nu förra veckan och då hörde man, de är så stojiga och så. Men dels är det ju någonting, humlor är ju liksom, det går ju inte att älska humlor. Alla älskar humlig. De är luddiga och gulliga och snufsiga eller sådär. Och sen generellt så är det ju så här att saker som krälar, kryper, luktar, smakar, allt sånt går ju hem hos elever. Men bin är väldigt enkelt för att alla har ju sett dem och kan relatera till dem. Och det kan vara på gott och ont, men det finns en känsla redan från början. Honung, om man har blivit stungen av den. Alltså oftast får man ju typ stoppa eleverna när alla ska berätta alla sina olika stories kring alla olika bin. Men det är ju skitbra för de är ju igång liksom. Så det är en extremt tacksam ingång, det är det, verkligen. Kan man bjuda på lite honung i början också, det brukar jag med. Då är det ju ännu roligare. Du nämnde där i början om olika kommuner som hade gjort bra grejer. Jag tror du nämnde, var det Karlskrona du nämnde? Karlskrona och Oskarshamn har varit med i Rädda Bina, där vi har varit med och jobbat ihop med skolorna och förskolor också och gymnasium också. Hur ska man gå tillväga om man skulle få sin kommun att vakna och vara med och göra sådana här åtgärder som ni pratar om, som verkar ju väldigt, väldigt roliga och pedagogiska för skolorna? Det känns som ett så bra samarbete. Hur kan man göra om man vill väcka sin kommun? Ja, dels så kan man ju faktiskt skicka, det som är lite gött här, att allt vi tar fram, vi jobbar ju nationellt mot hela Sveriges skola, alla skolor på alla, ja, hela grundskolan, och allt är gratis, det är bra. Det funkar ganska mycket i kommuner att det är gratis material och att de vet att det är faktagranskat och kopplat till läroplanen. Så att man kan alltid skicka det här och säga sprid det här i era kommunkanaler, för det är väldigt, väldigt uppskattat av de lärare som använder det. Så har man någon form av ingång där så kan man skicka det, så sprids det. Sen jobbar ju vi liksom, neddyker i vissa projekt eftersom vi alltid jobbar ihop med lärare för att se att materialet funkar och kan utveckla det ihop med dem. Så att det har ju vi gjort i de här projekten. Nu sitter inte jag på några jätteresurser och kan åka runt överallt, men jag kan gärna vara med som bollplank och stöd. Och man kan gärna kontakta mig och vi kan hjälpa till att fixa kopplingar, för vi jobbar med ganska många kommuner runt omkring. Jättebra. Vi har fått en fråga från Susanne Antell som undrar om du vet om antalet skolträdgårdar har ökat i landet och om det är någon skillnad mellan förskolor och grundskolor. Ja, alltså, nej, jag har ju inga siffror på det, så jag kan inte säga att jag vet. Däremot så, vi jobbar ju jättemycket. Jag har varit ute och gjort många intervjuer på skolträdgårdar. Vi har tagit fram ett årshjul där man kan jobba liksom med färdigt material kopplat till varje årstid och även en kom-igång-guide för alla som vill börja med skolträdgårdar. Så det var ut och besökte många för att få fram en best practice lite, så att man kan få stöd och komma igång helt enkelt. Så det finns en sån. Och då ser man att det finns ganska många, men det finns alldeles för få. Så kan vi säga. Det finns ett enormt intresse. Vi ser att det har aldrig varit så stort intresse för de här frågorna nu. Men det är också ganska många hinder. Det är ingenting man gör alltid i en handling och man behöver ju ha stöd. Så att vi jobbar ju stenhårt faktiskt på att lyfta den här frågan med pedagogisk odling på flera nivåer. Även policyövergripande att få in det på, inte bara att skolan själv ska starta utan att det ska finnas ett större stöd för det. Så det här jobbar vi på bred front. Ja, men jättebra. Tusen tack, Marie Hannerstig. Extra plus för trumset i bakgrunden har jag inte sett förut. Det gillar jag väldigt mycket. Tack ska du ha. Vi ska gå vidare. Sista föreläsningen här innan vi går över till själva paneldiskussionen när alla föreläsare kommer tillbaka. Det är Eva Forsgren som är docent och universitetslektor med särskilt samverkansuppdrag. Och hon ska prata om friska bin för en hållbar livsmedelsproduktion. Är du med? Hör du oss bra, Eva? Ja, hör ni mig? Absolut, jättebra. Då ska jag ta och dela min presentation. Får du äran att knyta ihop säcken här? Ja, nu, precis. Precis. Sist men inte minst skulle man väl kunna säga om honungsbina då. Tack för din presentation. Jag är Eva Forsgren heter jag. Jag ska också säga så här att jag är också ansvarig för det nationella referenslaboratoriet för bihälsa. Det är ju så här att när vi börjar prata honungsbin så hamnar man ju lite grann i gränslandet. Det är lite svårt det här med honungsbin för att det är ju ett livsmedelsproducerande husdjur samtidigt som det är en
vild varelse. Och det är... Det är egentligen lite svårt ibland, alltså det är många saker att hålla reda på när det gäller honungsbin. Jag ska också säga att jag är också forskare och jag forskar och gruppen som jag tillhör, vi forskar främst på infektionssjukdomar hos honungsbin, för det finns också en lagstiftning då kring vissa av sjukdomarna eftersom det är ett livsmedelsproducerande djur och hamnar under samma lagstiftning som andra sådana djur då. Det var en kort introduktion. Jag ska också visa det här med pollinering och mat. Ni ser bilden till vänster, det är frukost med pollinering och till höger frukost utan pollinering. Därför att en majoritet, som Maj nämnde, så är det en majoritet av det vi odlar är beroende av pollinering. Det är inte så att vi människor skulle dö ut om det inte fanns bin, som man hör ofta. Därför att många av våra stapelvaror är oberoende av den här insektspollineringen. Men det skulle bli hemskt, hemskt tråkigt som ni ser. Ett annat sätt att illustrera det här är någonting som livsmedelskedjan Whole Foods i USA gjorde, de här två bilderna. Och det är ju många frukter, bär, nötter och grönsaker som skulle försvinna ifrån diskarna om vi inte hade, och då har de främst inriktat sig på honungsbin. För man kan också lite slarvigt säga, och nu är det svårt naturligtvis att uppskatta behovet av vilda pollinatörer kontra honungsbin, men man brukar lite slarvigt säga att en tredjedel av det vi äter är beroende av honungsbin för pollinering. Kan säkert diskuteras, men de är oerhört, oerhört viktiga i alla fall. Och när jag pratar om honungsbin, ja, det finns ju ett antal honungsbin, men det honungsbi som är spridet världen över och som används inom biodling världen över är det europeiska honungsbiet, eller Apis mellifera som det heter. Apis rana, det östeuropeiska biet, används också till viss del i, inte Östeuropa, jag menar Östasien förstås, i Östasien inom biodling, men till en mycket, mycket liten del. Och i introduktionen fick vi också höra att honungsbin bildar samhällen, alltså det kan ju vara tiotusentals individer i ett bisamhälle. Och när man arbetar med honungsbin som vi gör, och inte minst när man arbetar med infektionssjukdomar, så betraktar ju vi bisamhället som individen. Alltså enskilda honungsbin är försumbara. Det är bara tillsammans i ett bisamhälle som de blir en funktionerande eller en funktionell enhet. Och också som vi i smittspridningstermer kallar för en epidemiologisk enhet. Alltså motsvarande en ko i en besättning till exempel. Det här pratade också Maj lite grann om. Håller honungsbin på att dö ut då? Ja, för man har, och det är ju liksom braskande rubriker att bin håller på att dö ut och så där. Men det är faktiskt så att honungsbin eller honungsbisamhällen, om man tittar ur ett globalt perspektiv, håller inte på det ut. Alltså, jag ska prata lite mer, jag ska visa en graf senare. Det har ju naturligtvis att göra i vilket tidsperspektiv man tittar på den här statistiken. Jag ska återkomma till det. Men om man tittar under åren 61 till 2009 så ökade antalet bisamhällen med 45%. Men samtidigt som Maj sa så ökade efterfrågan på pollinatörer med 300%. Och ska man också säga, förlusterna av bisamhällen har i vissa delar av världen ökat kraftigt. Och med förluster av bisamhällen på norra halvklotet så pratar man mest om de bisamhällen som man förlorar över vintern. Alltså man pratar mest om vinterförluster, för det är ju då som bisamhället är väldigt under väldigt stort press när de sitter i sånt här vinterklot och ska överleva vintern. Och i vissa delar av världen, i Nordamerika speciellt då, så har de väldigt höga förluster. Genomsnittligt kan de förlora så mycket som 30% av sina bisamhällen under en vinter. Honungsbin och pollinering då? Ja, jag ska bara snabbt säga det, men det vet ni väl alla. Det är inte som att de håller på att göra oss en tjänst med det här, utan det är ju det de födosöker ju. Alltså pollen är ju deras källa till protein. Och nektar är deras kolhydratkälla.
Och sådana här landskap med bara ett majsfält, det är ju en öken för både honungsbin och andra bin. Det finns ju inget pollen eller nektar att hämta. Men även det här landskapet kan vara besvärligt. Alltså det här är då Central Valley i Kalifornien, där cirka 80% av världens produktion av mandel pågår under 6 veckor. Alltså mandelträden blommar 6 veckor med start i mitten av februari, alltså februari och mars. Och under andra delar av året, eller resten av året, så finns det i princip ingenting som blommar. Så man är ju fullständigt beroende av honungsbin som transporteras dit då. Man transporterar dit ungefär 1,5 miljoner bisamhällen under de här 6 veckorna under blomningen. För mandelträd producerar ju pollen och nektar, så det är ju inga problem under de här 6 veckorna. Men sen måste man ju alltså då flytta dem därifrån, för sen finns det ingen mat. Och det finns en ganska stor, eller det finns en stor, ja, jag har jobbat i USA ett år. Det var första gången jag fick komma i kontakt med ordet the beekeeping industry. Och det finns en stor biodlingsindustri i USA. Så det finns alltså biodlare som har tiotusentals bisamhällen och som hela tiden sysslar med vandringsbiodling. Alltså de tar först sina bisamhällen på långtradare som ni ser här ner till mandelblomningen i Kalifornien i februari, fortsätter till Maine för en blåbärspollinering, ner till södern och pollinerar äpplen och meloner och så vidare och så vidare. Så det här är verkligen en stor industri. Jag pratade om tidsperspektiv när man pratar om att antalet bisamhällen, om det går upp eller ner. Och om man har ett sånt här stort tidsperspektiv, att man börjar titta i mitten av förra århundradet, så visst har antalet bisamhällen minskat, och så här ser det ut i Europa också. Som ni ser i USA fanns det mellan 5 och 6 miljoner där i början, eller på 40-50-talen. Och vilket har gått ner till nu sedan 95 som ni ser, någonstans mellan 2,5 och 3 miljoner. Och jag har kollat de senaste siffrorna för 2020 och de ligger också där någonstans mellan 2,5 och 3 miljoner. Och den här nedgången från mitten av förra århundradet, den beror ju på, det har ju socioekonomiska anledningar. Alltså folk hade ju bin för att ha tillgång till socker och så på ett helt annat sätt. Men om ni tittar från mitten av 90-talet och framåt, så har det ju hållit sig i, det har hållit sig i stort sett konstant. Och det här trots att vinterförluster och så av bisamhällen har ökat. Och det beror ju på att biodlarna är väldigt duktiga på att ersätta de bisamhällen de förlorar genom att göra avläggare och att dela på bisamhällen. Men varför, undrar man ju då, varför har de här förlusterna ökat då? Varför dör så många bisamhällen? Till och med Lisa Simpson frågade det i mitten på 2000-talet när det var extra knepigt för honungsbin, speciellt i USA. Varför? Varför dör bin? Jag har pratat om monokulturer lite grann, även om det är då grödor som bina kan hämta pollen och nektar ifrån, så kan det ju vara så att de behöver en mer varierande kost än att kanske konstant flyga på raps och så vidare. Ett blomfattigt landskap, ja, det har vi ju pratat om, det har ju Maj pratat om, och det har vi ju liksom berört på många olika sätt. Bekämpningsmedel eller kemiska växtskyddsmedels påverkan har ju också Maj berört. Och sjukdomar, parasiter och skadegörare ska jag komma in lite på min nästa slide. Men jag vill också lägga till biodlingen i sig. Därför att ta hand om bisamhällen, alltså man behöver kunskap om hur man tar hand om honungsbin. Biodling är en konst, och biodlingsmetoder behöver man lära sig, och kanske inte bara via YouTube.
Ja, patogener och skadegörare. Det absolut största hotet mot biodlingen och då den här väldigt viktiga pollinatören, alltså Apis mellifera, som vi i så stor omfattning är beroende av för vår livsmedelsproduktion. Den största hotet är det här kvalstret, varroakvalster, ett parasiterande kvalster. Varroa destructor heter det. Jag tar nästa bild. Så här ser det ut i närbild. Det här kvalstret finns på det asiatiska biet Apis cerana och har koevolverat eller alltså utvecklats på det asiatiska biet. Där det inte gör någon skada. Där finns det liksom en balans. De har lärt sig att samexistera. Men i och med att biodlare började flytta då det här europeiska honungsbiet Apis mellifera runt hela världen och även till Asien, så flyttade det här kvalstret över till Apis mellifera som inte har samma försvarsmekanismer mot den här parasiten. Den här parasiten lever sig, livnär sig av kroppsvätskor hos bin, både hos ynglet, alltså larverna och pupporna, och på det vuxna biet. Och det är inte kvalstret i sig som orsakar skador, utan det är det virus, de olika virustyper som sprids av kvalstret. Och ni kan se symptom hos det vuxna biet som ni ser längst ner till höger där, att biet får vingar som är deformerade och en förkrympt bakkropp. Alltså det blir helt odugliga bin som inte kan fungera. Ja, det här ska jag inte orda så hemskt mycket om, för Maj har ju pratat om det. Och det är klart att kemiska växtskyddsmedel påverkar bin eftersom det ska påverka insekter. Det man kan säga väl det är att det kanske har varit olyckligt att det har varit honungsbin som har varit modellorganismen när man ska utvärdera giftigheten så att säga hos kemikalier. Därför att det visar sig ju att det är... De solitära bina, humlor och solitärbin, som tar mest skada, eftersom honungsbin är så många, det är tiotusentals individer, så kan de till en viss del förstås buffra mot såna här skador. Ja, till slut då så ska jag nämna någonting om samverkan, för jag är ju samverkanslektor och jag vill ta ett exempel på samverkan inom det här med bin och pollinering. Och det är ett nätverk då som är ett nätverk och en plattform för samarbete, kunskapsspridning och utveckling inom det här med pollinering. Det heter Pollinera Sverige och ni ser att vi är ett ganska stort antal deltagare. Och den sista bilden som jag ska visa är att jag ska göra reklam för någonting som Pollinera Sverige anordnar, och det är pollineringsveckan som det här året 2021 går av stapeln 15-23 maj, och ni kan gå in på deras webbsida och titta lite grann på de aktiviteter som anordnas. Och så tackar jag för mig. Jättebra. Tusen tack Eva. Vi har fått tack. In lite frågor. Jag tänkte börja med en fråga som handlar om ifall klimatförändringar påverkar bina på något vis. Det gör det ju säkert, och nu ska inte jag prata för så länge. Alltså det är honungsbin som är mitt ämne, men jag vet ju till exempel att utbredningsområden för humlor och sånt där, att det är klart att det ändrar sig på grund av klimatet. Pratar vi honungsbin? Ja, det påverkar ju... jag menar, den naturliga, jag glömde säga att Apis mellifera har en naturlig utbredning, eller hade innan varroakvalstret kom, i Nordeuropa och i Sverige upp till Mälardalen. Vi är ju precis på gränsen på vad honungsbina kan klara av vad det gäller klimatet och vintrarna. Så att på sätt och vis så blir det väl bättre i Sverige, för de får väl ett större utbredningsområde om det blir varmare. En annan sak som kan påverka också är ju, för vi pratade om invasiva arter, och det finns ju exotiska parasiter och skadegörare som angriper bisamhället, bland annat en geting som heter samhällsgetingen och en liten skalbagge som heter lilla kupskalbaggen, och som med den här förändringen i klimatet kanske har bättre chanser att överleva även i vårt land. Så på det sättet har det ju en påverkan.
Vad hette de där två igen? Kan du säga dem? Sammetsgetingen, Vespa velutina. Sammetsgeting. Mm. Och den andra heter Lilla kupskalbaggen. Lilla kupskalbaggen. Ja, just det. Bra. Jo, de här, det är ju som väldigt liten, det finns ju då runt 20 000 olika arter av bin och sen så är det så extremt få som då faktiskt är någon form av honungsbin, och den vi använder här i Europa är samma art, liksom en enda. Vad är det som gör att det är så, dels så få och dels att vi, de andra 7-12 någonstans där, varför vi inte använder dem? Ja, det enda som man kan då liksom så att säga tänka sig skulle ju vara Apis cerana, alltså det asiatiska honungsbiet som också boar i håligheter, och därför kan man då alltså använda såna här flyttbara kupor. Men de andra som Apis dorsata då, som är ett jättebi, de till exempel boar ju inte i håligheter utan hänger sina vaxkakor från klippor och så där. Det blir alltså, ja, det blir praktiskt inte så praktiskt så att säga. Så det enda liksom alternativet som på något sätt skulle motsvara Apis mellifera skulle ju då vara Apis cerana, det asiatiska biet, i så fall. Anledningen till att man i stora delar i Asien har ersatt Apis cerana med Apis mellifera är därför att det i alla fall sägs att det producerar mindre honung. Mm, just det. Men det säger ju en del liksom, att det blir så himla skört om det är en enda art som egentligen lutar oss ganska hårt emot nu. Och arter dör ju ut lite nu och då, och det känns ju oerhört vingligt att det är bara en art som vi nu har att hänga upp honungen på. Ja, det kan man ju absolut säga. Så, absolut. Och ja, vi får ta hand om det bra helt enkelt. Ja, det får vi göra. Har du någon gissning själv varför det är så få av alla biarter som finns som faktiskt producerar honung? Är det så pass himla jobbigt att göra? Förmodligen. Nu är inte jag någon evolutionsbiolog på något sätt, så att jag är egentligen fel person att uttala mig om det. Men det är ju naturligtvis både för- och nackdelar säkert, för det blir ju också ett väldigt stabilt, precis som jag sa, så är det ju inte, alltså de här andra biarterna som då förlitar sig på en enda individ som ska övervintra är ju såklart mycket mer riskfritt än att du har det här samhället då som hjälps åt att övervintra, så det är naturligtvis både för- och nackdelar såklart. Mm. Vi har fått en fråga här som vi kan avsluta med från Johan Nerve, tror jag det uttalas kanske. Vilka risker finns det med att hålla tambin från ett ekologiskt perspektiv? Ja, just det. Risker och risker. Ja, så här skulle jag vilja utveckla det. Om man tycker att man vill göra någonting för den biologiska mångfalden, så kanske man inte ska skaffa sig ett bisamhälle, ett honungsbisamhälle. Då kanske man ska göra någonting annat. För att du skaffar dig ett bisamhälle och ställer i din trädgård, tycker jag inte är rätt sätt. Därför att skaffar man sig honungsbin så är det på samma sätt som om man skaffar sig kanske en hundvalp. Man behöver ta reda på hur man tar hand om och hur de här, man ska få det här djuret då att må bra. Så det är väl en risk som jag kan se. Alltså, precis som Maj sa, tror jag, om det var när vi pratade innan eller om hon sa det, så det finns plats både för honungsbin och för andra bin, och speciellt när man betänker att Apis mellifera är ett inhemsk art i Sverige, så såklart det finns. Och de ska komplettera varandra, men vill man göra en insats som privatperson så tycker jag det är bättre att sätta upp ett bihotell. Just det. Jag tänker vi hänger kvar i den frågan, för nu har vi tid, det är hög tid att gå över till själva paneldiskussionen, så jag skulle vilja släppa in alla de tidigare talarna också i den här diskussionen. Och vi har fått en del sådana frågor i chatten som handlar om just det där med konkurrensen mellan honungsbin och vildbin eller då solitära bin.
Så vi kan väl fortsätta prata om det, tänker jag då, när alla är med oss. Välkomna tillbaka. Tack. Tack. Om Johan syns här snart. Där. Jo då, jag är med. Hej. Är det någon som vill plocka upp den bollen här? Vilka konflikter finns det mellan tambin och honungsbin? Vad är det liksom som kan hända där? Ska du ta bollen, Maj? Det ska jag. Jag kan ta Maj, bollen. Maj, du får gärna ta den bollen. Ja. Jag tycker verkligen som Eva säger att både tambin och vilda bin har ju en plats, och honungsbin tillhör ju vår fauna, men bara det att just nu klarar det sig inte själv. Så biodlingen gör ju en insats för honungsbin. Och när det gäller att välja vad man vill göra, så beror det lite på syftet. Vill man ha honung, så är ju honungsbiet jättebra. För det finns ju så få arter som kan producera så mycket honung, så det är värt något för oss. Och när det gäller konkurrens, så spelar ett bisamhälle eller tre som du har i din trädgård nog absolut ingen roll. Utan det är ofta när det blir många honungsbin på ett och samma ställe och det finns få resurser som alla bin ska dela på, som det blir ett problem. Och det är ofta då också man kan tänka sig att det blir problem med eventuell smittspridning också. Om det blir många på ett och samma ställe. Det är inte mitt forskningsområde, det är ju mer Evas forskningsområde definitivt. Men just det här med att tillföra tillräckligt med blomresurser och att inte ha för många bisamhällen på samma plats gör ju att om det finns några konsekvenser så mildras de. Och dessutom så vet vi faktiskt inte riktigt hur stora konsekvenser den biodling som vi har idag, den nivån som vi har idag, om det ens har några populationskonsekvenser. Vi vet att om det finns mycket honungsbin, så kan det göra att vilda bin eller andra biarter, de föresöker någon annanstans. Så de kanske får välja mindre optimala blommor eller blommor som finns någon annanstans. Men vi vet liksom inte riktigt vad har det för konsekvenser, om det har några stora konsekvenser. Så därför så tycker jag också man ska vara lite försiktig i att bli alldeles för svartvit och dramatisk i den här debatten. Och jag kan se också otroliga paralleller mellan biodling och jordbruksodling. För det är ju inte, vi ska ju inte utmåla biodlare som någon slags bov för att man håller bin. Utan de bidrar med viktiga pollineringstjänster i grödor och trädgårdsväxter och honung. Och samma sak, lantbrukaren bidrar ju med både biologisk mångfald och produktion av råvaror. Så, kan man vända på den frågan också? För vi fick en fråga som var tvärtom, hur de kompletterar varandra. Ja, det är en jag såg den frågan och hoppades att den skulle få komma upp. Och jag tänker att jordgubben är den precis perfekta symbolen för det här. Den har ju en liten sån här gul kulle i mitten. Där är det så att små bin, de springer liksom runt så här den där lilla gula kullen och pollinerar de yttre delarna av den här kullen. Medan stora bin som humlor och honungsbin, de pollinerar på toppen. Så för att få ett sånt här stort välformad jordgubbe som vi vill köpa, så behöver man både lite små bin och lite stora bin. Så man behöver en mångfald av bin. Och så är det också så att för att honungsbin är så många i ett samhälle, och för att de älskar att det finns mycket blommor på ett och samma ställe, så är de perfekta pollinatören för monokulturer av stora blommande grödor som mandeln till exempel. Och så kan man flyga långt också, Maj. Exakt, man behöver inte ha dem precis jämte sig. Nej. De kan komma flera kilometer bort ifrån. Men så kan det också vara så att för att få en mångfald av pollinering av både vilda växter och odlade växter, så behöver vi den här mångfalden av pollinatörer, bin, flugor. Jag ska inte glömma bort alla andra pollinatörer heller. Bina står för den mesta pollineringen, men givet deras effektivitet så är det kanske 50-50. När det gäller insekter så står bina för hälften ungefär.
Jättebra. Ni får hoppa in i andra också. Ni behöver inte vara så timida där bakom. Jag tänker att vi kan ta som en helhetsfråga här på något vis. När man ser att det är stora problem. Vi behöver pollinatörer och det går inte så jättebra för dem. Men hur ser trenderna ut? Går vi åt rätt håll? Eftersom det inte finns någon systematisk övervakning så är det ju en ganska svår fråga att faktiskt svara på. Det som övervakas inom EU på systematiskt sätt är fjärilar och fåglar. Om man tittar på gräsmarksanknutna fjärilar så är det en negativ trend fortsatt. Och trendförändringar är svåra att se på ganska kort sikt. Och fjärilsövervakningen har inte pågått jättelång tid. Men de har ju lite samma livsmiljökrav som bin, så jag tänker att kanske kan man dra paralleller med för hur det går för gräsmarksanknutna fjärilar och bin. Men det är ungefär så långt jag känner att man kan dra det. Mm. Någon annan som vill fylla på? Jag kan komma in där. Jag tänker att det är en stor förbättring för att det har blivit ett så pass aktuellt ämne. Det väcker engagemang, det ser vi här idag också. Och det är mer och mer som jobbar med dem. Med frågan på olika håll. Det är det positiva. Däremot så har vi de här kvarvarande bristerna som hänger kvar. Just landskapsförändring, vi har alldeles för lite naturbetesmarker, för lite slåtterängar. Det hänger kvar. Det riskerar att minska ytterligare och snarare behöver vi restaurera väldigt mycket mark för att få tillbaka de här livsmiljöerna. Så det vi gör är att vi väcker ett engagemang. Vi kan lappa och laga lite med olika alternativa miljöer, men vi måste komma åt grundproblemet också. Just det. Men det finns ju många sådana där man tänker att det är olika ytor som vi vill få till som kompletterar upp. Men det stora moderna jordbrukssättet som vi har idag, är det så vi behöver odla vår mat? Eller kan man tänka sig att man också kan byta sätt att odla mat på så att vi får hjälp även därifrån? Vi tycker ju inte att det behöver vara som det är idag. Utan att främja mer ekologisk produktion, att bevara och återskapa fler småbiotoper, ett mer varierat landskap som Maj var inne på tidigare, och också att se till att de betesdjur vi faktiskt har som kor och får och tislare, att de faktiskt är ute och betar på naturbetesmarken och håller de här markerna öppna så de inte växer igen. Mm. Och jag skulle vilja ge ett exempel som gjorde mig så himla glad. Och det har väldigt starka paralleller till det. Eva pratar om honungsbin. Varroan sprider ju virus. Och det är samma sak, skadegörare sprider virus till jordbruksgrödor. Bland annat sockerbetor. Och när man förbjöd de här klotianidin, till exempel neonicotinoiderna, så blev det helt plötsligt lönsamt att satsa på att förädla för virusresistens hos sockerbeten också. Så det finns, när man förändrar förutsättningarna så ger det också en vilja till förändring och faktiskt innovation. Det gör mig jätteglad. Och det är därför jag också blir jätteglad av att höra Johan prata och Marie prata och Jenny prata om det allmänt intresse och myndighetsintresse och barnintresse som finns. Jag blir väldigt, väldigt glad. En central fråga tycker jag. Ja, en liten kommentar där. Jag tycker en central fråga är att man måste börja våga använda sig av begreppet hållbar markanvändning. Vi har ju ofta tittat inom separata fack och alla vill ha sin del av kakan i landskapet och det är inte säkert det räcker till. Så det tycker jag är en ganska central fråga. Vad ska landskapet räcka till och vilka ytor har vi? En annan grej som vi hörde här tidigare var att det finns då 320 000 hektar, den liksom potentialen som finns i våra trädgårdar, tror jag det här var den här siffran. Hur stor är den potentialen egentligen? Liksom, hur mycket kan vi balansera upp de här problemen ifall alla faktiskt skulle göra åtgärder i sin egen trädgård? Det är ju som sagt stora arealer. Så där har vi en potential. Det vi kan göra är ju mycket att skapa blomrikedom, vilket erbjuder mer mat. Men det vi inte kommer åt, det är framförallt de arter som är lite mer specialister och lite mer kinkiga med sina habitat.
Det finns bin som är specialister i ännu vanligare, bland annat pollinatörer som fjärilar, som är beroende av vissa enstaka växtarter som värdeväxter. Och även beroende av mer specifika krav på sin miljö. Mm, just det. En annan tanke är det här med de frön. När man vill anlägga sin egen äng eller så där, eller också kan tänka mig på Vägverket och så där, var det ett gammalt ord nu? Jag måste dubbelkolla här på... Trafikverket, förlåt. Jag bara kände själv hur det ringde en varningsklocka i huvudet. De frön som man använder sig av, det finns ju sådär, vad kommer de här fröna ifrån? Att det kan vara svårt att få tag på inhemska frön som faktiskt passar väldigt bra här i vårt land för att det ska in i vårt ekosystem med också våra pollinerare. Hur stort är det där problemet att man får tag på rätt typ av frön? Det är jättestort. Och det här är faktiskt en risk att vi gör en onytta istället för nytta. Om vi ska börja använda utländska fröer för att gynna insekter och pollinatörer. Så här skulle jag säga, det här Maj var inne på tidigare, sluta städa är ju verkligen en konkret åtgärd som gör nytta direkt. Och sen är det inte så svårt att samla in fröer själv. Att det är ju dessutom spännande att gå ut i naturen, plocka fröer från växter och så ut dem. Man kan till exempel göra rektanglar i sin gräsmatta där hemma som man tar bort gräset från och lägger fröer. Och det funkar. Bara man liksom, och sen så slottrar man. Så det här liksom, det kan vara att man liksom bara av ren okunskap tror att nej, men nu måste jag beställa fröer. Så får man fröer utomlands ifrån och de kommer vara mindre effektiva. Det kommer inte bli samma blomning och det kommer vara mindre anpassade för insekterna också. Så det är liksom bättre, mycket bättre. Samla in för själv. Det skulle jag vilja slå ett slag för. Har du några fler tankar kring det? Ja, det är typ världens roligaste uppgift att göra med elever dessutom. Och bara slänga ner, men att ta med dem ut och faktiskt samla in fröerna för att sen välja ut ett ställe där man, och så får de följa det pedagogiskt. Det är ju jätte pedagogisk och rolig och bra uppgift. Tack Johan för den. Och sen har vi ett litet problem faktiskt. Det är ju ändå så att vi har nästan ingen inhemsk produktion av frör. Här är det till och med så att om man börjar vända sig mot marknaden och säga att vi skulle vilja ha det, så finns det inte. Så hur ska man liksom i en upphandling kravställa detta? Det är jättesvårt, för man vet redan att man ställer ett orimligt krav. Så här har vi en utveckling som vi behöver jobba med på sikt. Vi behöver få till regionala, kanske till och med, fröblandningar som man bedömer är genetiskt hållbara att sprida över stora ytor. Det är väldigt intressant. Jag tänker så här, många länder kämpar ju på med att hålla sina gränser så där, att man inte får ta med sig organiskt material in för man är så rädd att få in fröer och sånt där som kan sprida sig. Och här verkar det alltså vara så att det är till och med svårt att hitta fröer som är inhemska och vi sprider ut en massa andra fröer. Då. Stämmer det? Det stämmer. Jag vill ju dock lyfta att det finns ju faktiskt lite inhemsk fröproduktion. Det finns ju vallfröodling till exempel. All den rödklöverfröodling som jag har pratat om, det är bara fröodling och det är grunden för mycket av den vallodling som, jag tror det är ungefär 40% av jordbruksmarken i Sverige är vallodling. Och där odlar man gräs och ofta kvävefixerande ärtväxter som klöver. Så det finns ju lite en sån marknad och det finns faktiskt svenska företag också som förmedlar frö, men det är mycket mer inriktat mot lantbrukstiden. Så det kanske finns en potentiell utveckling för även andra marknader. Jag får i chatten här, Pratensis säljer svenska fröer. Är det, vad säger ni om det? Det är väl i stort sett det enda företaget jag känner till i alla fall. Så de brukar ha följt upp bra avsättning tror jag, för sin produkt. Men absolut, och det kanske skulle till ytterligare som sagt. Jag instämmer med allt som har sagts. Och på många ställen kan man ju gynna den fröbanken som tros finnas i marken genom att förändra skötseln och vänta på att arter ska komma upp naturligt istället för att så in. Och det kan jag tänka mig att så kan man tänka när det gäller bin också. Vi importerar en del humlor i alla fall för pollinering. Vi brukar prata om att det är mycket bättre att gynna de lokala
humle- och solitärbipopulationerna än att importera om man kan det. Då är den här IPM-triangeln också. Om man inte har behov och man kan förebygga behoven i så hög grad som möjligt. Det är samma sak här. Om man kan du bara säga vad IPM står för? Så Integrated Pest Management, integrerat växtskydd. Alla måste odla enligt inom EU sedan 2014. Just det. Så vi inte blandar ihop de här PPM-triangeln. Jag vet inte ens vad PPM-triangeln är. Vi kan stanna upp vid de här importerade humlesamhällena, för det har kommit lite frågor om dem också, där man då tar in, om man odlar kommersiellt i ett stort växthus till exempel, och så behöver man pollinera där inne, så köper man ett färdigt humlesamhälle och så får de flyga runt där inne. Är det problem med dem? Konkurrerar de på något vis? Hur funkar de i vårt ekosystem? Vad är det för humlor och så vidare? Eva, jag känner att det här är en fråga kanske för dig. Ja, alltså det finns ju en utredning som, alltså det gjordes, Jordbruksverket gjorde ett projekt där vi tittade på, vi var inblandade och tittade på hot från de här importerade humlorna då. Och vi tittade ju främst, det som vi har redovisat är ju främst då det här med risken för att sprida sjukdomar. Och det visade sig ju att i stort sett så hade de importerade humlorna, eller kartonghumlor som man kallar det då. Man köper, det finns ju sådana som odlar sådana här kartonghumlor på några ställen i Europa. Det var inte så att de spred sjukdomar till våra inhemska honungsbin. Vi hittade ju mindre eller lägre förekomst av patogener hos de köpta humlorna. Så på det sättet. Sen tror jag att du får hjälpa mig lite, Maj, för sen ska man ju titta lite grann på det här med genetiken, men det tror jag inte är klart än. Det är inte klart än. Vi får avvakta lite. Ja. Det är ju så, forskning, man lär sig nya saker hela tiden, så det kan också vara bra att komma ihåg att det vi pratar om, det är det vi vet idag. Och med ytterligare forskning så kanske vår kunskap och världsbild förändras, och det är jättebra att komma ihåg när man lyssnar på forskare som försöker uttala sig tvärsäkert. Man uttalar sig tvärsäkert utifrån vad man vet idag. Ja, men vi vet i alla fall att de här importerade kartonghumlorna sannolikt inte sprider sjukdomar till våra vilda humlor. Nej, och det är väl någonting som de producenterna har jobbat väldigt mycket med, att just göra det sanitärt och att uppfödningen ska göras på ett sätt så att samhällena är friska. Mm. Jättebra. Vi har använt upp nästan hela vår tid här. För att sammanfatta så, jag tycker vi har fått väldigt mycket bra ny information. Mer forskning behövs i många områden. Vi måste slåss mot lupinerna, tror jag. Det kommer också fler frågor om det som vi inte har hinner ta nu, hur vi ska få bort dem där och hur vi ska. Det finns lite, kolla i chatten så finns det lite förslag där också. Tusen tack till alla er. Ni kommer få hemskickat lite presenter. Dels så har jag skrivit en bok bara åt er som ni får varsin. Hårt jobb var det. Fyra, fem ex bara vart det. Det var tufft. Sen kommer ni dessutom få från KTH, så ska ni få varsin burk honung, passar ju bra. Och de odlar egen honung som då heter Campus Honey. Väldigt fint, som ni också kommer få som ett stort tack för det här. Och tack till alla er som har suttit med och tittat och lyssnat på det här. Vi har fått funderingar på ifall man kan ta del av det här materialet sen, och det kommer ni göra. Det har bandats och det kommer läggas ut. YouTube. På KVA:s YouTube, Kungliga Vetenskapsakademins egen YouTube. Fatta, så mäktigt. Där kan ni se det här om och om igen utan att någonsin tröttna. Tusen tack allihopa för idag. Det har varit väldigt, väldigt lärorikt tycker jag. Ha det så bra. Tack.